Hänger du med? Nu kommer jag att peka på talen och du ska säga talet som är 10 mer. Är du redo? Ja, kanske gick lite snabbt. Vi tar det tillsammans en gång. 10 mer än 4 är 14. 10 mer än 6 är 16. 10 mer än 9, just det, 19. 10 mer än 2, ja, det blir ju som 2 plus 10 och det blir 12. 8. 10 mer än 8 är som 8 plus 10, alltså 18. Och 10 mer än 10, enkelt. 10 adderat med 10, 10 plus 10 är 20.